Hej och hjärtligt välkomna till Gatuslang avsnitt nummer 14. Idag är det den 5 december, alltså dagen efter Jay-Z och Master Ace födelsedagar. Och precis som förra veckan så är avsnittet något försenat. Tanken är att det ska komma på söndagar. Men jag har varit väldigt mycket på resande fot. Just nu sitter jag i min mammas kök i Göteborg. Och jag kom från Malmö igår, har varit och sett Vendetta-finalen bland annat och Chords på hemmaplan på mejeriet i Lund, så att det var kul. Stort tack till Bakomljudet för sovplats, bakomljudet.se, checka den skiten, eller Mia Andersson när de skriver för King Size Magazine. Idag har vi ett lite speciellt avsnitt, kan man säga. Det är inte helt liksom renodlat hiphop, men det handlar om Rasmus Lindvall, ena medlemmen eller ena personen i Robin Razz, alltså Razz i det här fallet, en person som har rötter inom hiphopen och som har bland annat varit med och tävlat i DJ-VM och vunnit DJ-SM och som har lyssnat på oerhört mycket hiphop och varit i USA under flertalet tillfällen och träffat klassiska Bomb Squad-medlemmar och så vidare. Han var även med och la cuts på MC Tims låt Jag är deaf till exempel. Och samarbetat med många stora profiler inom svenskt musikliv. Och vi pratar om en låt en bit in i programmet som han eftersöker, men inte kommer på namnet på, som han tycker om väldigt mycket, som han har hört på P3. Och det är just Sjukstugan faktiskt, med låten Zigzag, som jag faktiskt pratar om precis efteråt, eller nämner efter att vi inte kommer på vad låten heter, för jag visste inte vilken grupp han pratar om. Och med det sagt, checka gatuslang.se, Twitter gatuslang, Instagram gatuslang, Facebook gatuslang, ja, som vanligt helt enkelt. Och fortsätt supporta svensk hiphop, så får ni här Gatuslang avsnitt nummer 14 med Rasmus Lindvall, eller Razz. Hej och varmt välkommen till mitt kök. Tack, och tack för falukorven. Den var god. Härligt att höra. Vem är det som sitter framför mig? Jag heter Rasmus Lindvall, även kallad Razz. Rasmus Razz Lindvall. Ena halvan är Robin Razz, som har skrivit låtar, producerat och släppt under eget namn. Discjockey sen var 11 år. Och fortfarande DJ, producent, låtskrivare, förläggare och lite annat som har med musik att göra, det mesta kan man säga. Och varför är du på besök hos Gatuslang idag, tror du? Nej, det var ju falukorven som lockade mest liksom. Vi pratade ju lite innan där och vi skulle väl prata lite gammalt och lite nytt och lite blandat. Ja, för du har ju varit med otroligt länge. Ja. Du sa, du är född 1967. Mm. Och det är ju ganska få. Nu kanske inte du gör liksom rent hiphop som den låter nu inom svensk hiphop, men du har ändå varit en stor del av liksom svenska musiklivet väldigt länge och har liksom rötterna inom hiphopen. Ja, det stämmer. Men jag började ju som sagt rätt tidigt med mitt DJ-ande då, som tog någon fart där när jag var runt 11-12 år på någon skolfest och fritidsgård och sådär. Sen så har man ju liksom varit med i alla typer av tidsskeenden där musik har kommit och gått och ändrats och på nytt fötts och allting. Så att hiphopen var en väldigt stor grej för min del, eftersom vi åkte till New York rätt mycket och var där, och det var en ny pryl som vi tyckte var jäkligt kul.
Där du växte upp då, i Råsunda, Solna då. Mm. Hur var det att växa upp där? Liksom? Hur såg din familj ut då, eller liksom, din uppväxt? Jag bodde rätt nära fotbollsstadion, Råsunda fotbollsstadion. Så, och i den själva fotbollsstadion så låg det en fritidsgård när jag var liten och gick i typ mellanstadiet. Och där var det knattedisco varje torsdag mellan 18 och 20. Och då var det så jag liksom kom i kontakt. Jag såg en diskjockey för första gången när jag gick i fyran, tror jag, någonting i grundskolan. Så ja, då var jag där varje gång och stod och lyssnade och tittade och tänkte att fan, det där skulle vara kul liksom. Och sen, ja, det passerade några olika DJs där och jag började fråga om jag fick spela där någon gång. Det enda svar jag fick hela tiden var att jag var för liten helt enkelt. För de var alltid lite äldre. Men sen en dag så var det panik och klockan var 17:50 eller någonting. Och de här diskjockeyserna som skulle spela egentligen, de ringde in och sa att de var sjuka. Och fritidsledaren stod där och hade panik och då sa, men jag kan ju spela. Nej, du är för liten, sa han. Men ja, fan, nu har jag inget val. Men hur gammal var du då, sa du? Nej, då var jag nog 11, tror jag. 11 år, 11, det är ganska tidigt. Ja, 11-12 någonting. Men då hade jag liksom börjat samla ihop lite skivor och sånt där och hade väl en uppfattning om hur jag skulle spela. Så jag sprang och hämtade mina skivor och spelade den kvällen. Mm. Och publiken var väldigt nöjda och sådär, så att han frågade direkt efter faktiskt första kvällen om jag ville spela varje torsdag. Och det ville jag ju gärna, för då tjänade man ju 199 kronor per spelning. Vilket var ganska mycket pengar att köpa singlar och skivor för på den tiden. Men hur liksom... Fick du musiken hemifrån där tidigt? Eller hur såg liksom familjebilden ut? Ja, det kan man säga. Dels så samlade min pappa då på mekaniska musikinstrument. Alltså fonografer, trattgrammofoner, positiv, speldoser och sådana grejer. Så att han spelade ju själv. Han var ju, man kan säga, en riktigt old school DJ själv, min farsa. För att han stod och vevade på ett sånt där positiv utanför Skansen då och uppträdde även. Med det. Och det är ju också ett slags DJ-ande kan man säga. Och även på min mors sida, så var, hon var ju så här revydans tjej då och uppträdde mycket på revyer och sjöng och var med i såna gamla svenska filmer och sånt där. Så att det var alltid rätt mycket musik hemma faktiskt. Så din mamma var alltså revyartist och din pappa var... musiker av något slag? Ja, positivhalare kan man väl säga att han var. Fast det var ju i och för sig inte hans yrke, men det var hans stora fritidsintresse. Aha, okay. Vad gjorde han annars? Annars så jobbade han med spel och fastigheter och sånt där. Så det var, men spel det, som alltså roulette? Ja, roulette-spel och enarmade banditer. Då i alla fall liksom, hade du fått det arvet med dig då från dina föräldrar kan man säga? Och... Ja, alltså det var rätt mycket musik som i hemmet så att säga. Sen hade jag en brorsa också som var 2 år äldre än mig. Han lirade lite gitarr och jag spelade lite trummor och lite keyboard och lite gitarr. Så vi satte ihop ett band med 2 andra bröder som inte var speciellt bra om man ska vara ärlig sådär. Liksom. Men det var i alla fall en första början till att, så att säga, börja försöka skriva låtar och göra någonting. Liksom. Och där var jag yngst då, så att jag fick spela trummor. Och då satt vi och diskuterade om vad vi skulle heta. Då kom vi fram till att namnet Flash var ganska coolt. Så då döpte vi oss till Flash. Så att, men då kom det på mig då, eftersom jag var trummis, så bränna en sån här namnskylt som skulle hänga på bastrumman. Och det gjorde jag. I min iver att få klart den liksom, så stavade jag fel. Så att det var Flack. Så då fick vi heta det istället. Kanske inte lika studsigt namn. Men hur gamla var ni då? Ja, det var väl också... Jag var väl 10 kanske eller någonting. Så det var väldigt tidigt att starta. Ja. Hur var du i skolan på den här tiden då annars? Skolan var... Jag gillade att gå i skolan. Det har jag alltid gjort. Alltså, både i grundskolan och gymnasiet. Så... Och jag hade ganska lätt för mig i skolan, så att det funkade bra. Jag tyckte det var kul att gå i skolan faktiskt. Men kommer du ihåg liksom så där första gången du liksom bara fick hiphopen, möttes av den så att säga? Det var kanske just de här första
Grandmaster Flash och kanske Sugar Hill Gang och de där, framförallt den här Maxi-singen då med Rapist Delight och så här, som, sen jag vet inte, det kom ju inte så här jättemycket, det var svårt att få tag på liksom. Det kom ju olika omgångar om man säger. Senare kom ju den här vågen då när Public Enemy och Beastie Boys och vissa andra släppte sitt, och det hela Def Jam som skivlabel bara exploderade och vart jättestor. Men innan var det ju lite mer tunnsått liksom. Definierar du dig själv som hiphoppare på 80-talet, liksom tidigt 80-tal? Alltså egentligen så, det där är lite svårt att säga, för att vi var ju rätt tidiga liksom med att uppskatta musiken, hiphop och rap. Och vi analyserar musiken och vi spelar. Och det hängde väl kanske en guldkedja runt halsen någon gång. Men det var ju först när vi åkte till New York och åkte runt lite och hängde med Ice-T och de där rapparna och var på riktiga jams. Då förstod vi liksom att vi hade ju bara hört låtarna så att säga. Vi var ju inte en del i den subkulturen liksom. Men det roliga var att vi sen när vi kom till New York då i slutet av 80-talet och var mycket i den där kulturen, då hade vi den inställningen att det sket ju vi i liksom. Vi gillar musiken liksom, så. Men du har aldrig liksom egentligen identifierat dig som med hiphop-identiteten så, eller? Alltså för den har ju varit olika här i Sverige också. Sen kom ju svenska rappare och någon typ av svensk hiphop-subkultur och som var en variation. Och då hade vi varit i New York och då kändes den kanske lite mer sådär konstlad för våran del. Men det är klart att det fanns vissa element som parallellt med musiken var rätt intressanta. Hela graffiti-boomen som exploderade när det kom en ny konstform bland ungdomar som många ägnas åt och även annat. Då. Så att, vi hade väl en fot med där hela tiden. Liksom. Men hur såg det ut där då liksom i Råsunda Solna? Fanns det några... Hade du några klasskamrater eller några som ni kunde liksom diskutera och prata om de här grejerna med? Nej, alltså det fanns i och för sig några stycken. Under den tiden jag gick i skolan hade det inte kommit så mycket hiphop egentligen. Det som var grunden mycket, det är kanske de breakbeats och den funken som ligger till grund till mycket hiphop som vissa börjar få intresse av. Mm. Gammal funk, Bootsy Collins och Parliament och sånt där som senare hiphopare samplade mycket av och sådär. Och det var ju svårt att få tag på. Alltså man fick ju, jag åkte ju till London ganska ofta i min ungdom och bara stod och bläddrade bland skivbackar på sådana här marknader för att hitta kanske 20 skivor på en helg liksom, som jag ville ha. Liksom. Så kom man hem med bandage på fingrarna för man har bara stått och bläddrat i skivbackar ett par dagar. Men ja, för att de här, alltså Parliament, Afrika, Bambaataa och sådär på den här tiden, det var ganska underground, utan det är liksom först senare som det har blivit riktigt stort. Ja, precis. Och de fick ju, många av de där grupperna har ju fått en revival tack vare hiphopen också. Särskilt de som har blivit samplade mycket. Och då är det många hiphopare som gått tillbaka och tittat, var kom det här ifrån och sådär. Mm. Jag har tre skivor här som jag brukar liksom, som jag tror, eller som jag har liksom läst mig till, att i alla fall Robin Razz varit inspirerad av. Det är inte säkert, ni kanske har olika smak. Vi ska komma in och prata om det. Men jag vet, har den här personen betytt något? Ja, Ray Charles. Det kan man säga att det är, ja, vad ska man säga? Ni tackar honom för inspiration, ja, på den här skivan. Precis. Faktum är att vi hade just den här skivan hade vi i studion. Jag tror att den här figurerar lite som en sån här när man bara egentligen ville ha tyst eller bara ta ett break från det man höll på med, så då åkte den här på ibland lite så här som soft bakgrund liksom. I got a woman. Okej, så Ray Charles hade egentligen inte jättestor betydelse. Inte sådär musikaliskt kanske, men ja, ändå som... Okej, men vi gör ett nytt försök. Vi testar den här då. Ja, Marvin Gaye. Men det är också lite sådär samma sak. I och för sig så finns det ju i
många av Marvin Gayes låtar alltså en typ av soul som är en känsla som man kanske har försökt liksom få fram på något annat sätt, även om man inte har härmat liksom stilen rakt av, men betydelsefull skulle jag säga. Okej, då två misslyckanden trots att det står att det är inspirerad. Vi testar den här då. Ja, det här är ju lite senare då, DJ Mark the 45 King. Jag tänkte jag tar 50-tal, jag kör lite 70-tal, ja. Och sen går vi in på sent 80-tal här. Mm. Just den här låten, The 900 Number, den var ju också på de jam vi var på i New York, så där, så den spelades ju alltid. Användes även som beats när man hade såna här battles mellan olika rappare. Så det är ett klassiskt breakbeat. Ja, vi testar en sista här nu. Jag brukar bara ta tre, men eftersom Ray Charles kändes optimist. Men var det där något du... Jag har en polare som var polare med den här killen. Och han drog alltid fram den här plattan och spelade... Vad är det för skiva du håller? Det är alltså Percussion. Percussion, Don't Stop. Och sen den här Grandmaster Funk som står på baksidan här hade ju en låt som hette Snowblind, om jag inte minns fel, som var en favoritlåt till mig. Sen fick jag höra någonting om att han hade varit i Sverige eller att han hade någon svensk koppling och sådär, men jag trodde aldrig på det för att det var fler som sa det, så, men tydligen så stämmer väl det då. Men det är han som rappar. Ja, det är... Och han är ju med, finns en musikvideo till. Just det. Där bland annat Camilla Henemark gör en cameo också. Mm-hmm. Och när man vänder in på cameo så har ju du gjort en rätt skön cameo i den klassiska filmen Sökarna. Ja, just det. 93 där. Aha. Spelade det själv. Exakt. Ja, då fick jag sitta i fängelse då. Det var en kompis med Danne Fredell. Vi gjorde ju ledmotivet till den filmen då, Sökarna. En låt som heter Big City Life. Sen fick jag en roll där. Jag fick välja lite, så då tyckte jag att jag kan ju ta den där fängelsescenen. Sen var jag tvungen och nästa film som Danne Fredell gjorde var ju 30 november. Och då spelade jag polis för att liksom rädda upp mitt rykte där efter fängelsevistelsen lite. Så då var jag back to basic igen. Men om vi hoppar tillbaka igen då till 80-talet där. När träffade du Rob så att säga? Alltså vi, Robert då? Just det. Man kan säga så här. Det fanns på den tiden i slutet av 80-talet så fanns det lite... Det var några klubbar som började spela rätt mycket funk och R&B och kanske gammal soul och så här. Lite mer åt det svarta hållet. Och det var några DJs. Dennis Pop, alltså Dagge, var ju en av dem som var extremt duktig på gammal funk. Jag, Robban... Och sen två, tre stycken till. Och vi kände ju till varandra som DJs och man handlade skivor på samma ställen. Och så lärde man känna varandra i skivaffärer och sånt. Var handlade man skivor någonstans? Det var lite olika, men Vinyl Mania på Vasagatan. Innan det också, det fanns ett ställe som heter Groove Records och Record Hunter som köpte och sålde begagnade skivor och försökte importera gamla såna cut-out-skivor då som var populära. Då kunde man ju få ge kanske 2000 spänn för en maxi-singel som var ovanlig för att den var en riktig raritet, men man var tvungen att ha den liksom. Den låg på Vasagatan först tror jag, och sen den har flyttat runt lite med åren sådär. Och sen var det en kille som hette Mustafa, som var, han hette Mustafa El Krim hedden. Och han var väl lite DJ sådär, och han var rätt mycket i USA. Han åkte till USA och köpte skivor. Mycket inom funk och soul och sånt där som var rariteter. Och sen så, han hade dem i sin lägenhet i Vårberg någonstans tror jag han bodde. Och då fick man åka hem till honom och leta och lyssna sådär. Och han, var det något man var ute efter så hade han också kontakter i USA. Så den här tiden var ju liksom tvärt emot. Idag så finns ju nästan allting på nätet. Nu är det liksom mer en fråga om vad är jag ute efter. Då var det en fråga om hur får jag tag på den här skivan som jag verkligen vill ha. Liksom. Det var som ett drogmissbruk där nästan. Ja, alltså vissa låtar var ju som att man kunde knappt sova om man inte hade den liksom. Och det där resulterade i att man åkte till London och även i USA så där, då och
spenderar mycket tid i skivaffärer och sånt där för att få tag på det. Men mellan vilka år har detta, skulle du säga? När var detta i ditt liv? London började åka till sådär i mitten av 80-talet eller slutet av 80-talet. Sen satte ju min och Robbans karriär, den satte igång ordentligt 89 kan man säga. Och sen var det ju fullt upp med det, men då reste vi ju så att säga genom vårt turnerande och tv-program och sånt som skulle göras. Så att, då hade man ju tid över att leta skivor också faktiskt. Men vi kom inte riktigt in på hur du träffade Robert. Just det, och bland de här DJ-sarna som spelade här så var ju Robban en. Och jag spelade fast på några ställen i Stockholm. Bland annat Lorry då, som började bli ett bra ställe så där, musikmässigt. Och Lorry? Det ligger i Sundbyberg. Det brann ner för några år sedan tyvärr. Men det hade funnits, det var en gammal dansbandsrestaurang sedan 50-talet. Sen fanns det några andra ställen i Stockholm. Och sen lärde jag och Robban känna varandra lite så här, i skivaffärer. Och 1987 så var han med i Discjockey SM. Då satt jag i juryn, för då jobbade jag extra i en skivaffär som var med och arrangerade där. Och då lärde jag känna Robban lite mer. Och så 88, då vann ju han DJ SM. Just det. Och du hade inte varit med i DDS innan dess? Nej, precis. Och då var jag med och då lärde jag känna Robban, eller Robban kanske ett par månader innan, så började vi snacka liksom. Och så sa, men jag ska också vara med. Och så vann han och jag kom tvåa. Och sen 89 så ställde jag upp och då vann jag. Och då hade vi efter 88 då bestämt att vi skulle göra musik ihop och att vi skulle turnera med det här DJ-konceptet som vi hade. Alltså, och vi åkte ut runt hela Sverige med skivspelare och speglar ovanför så att folk skulle se. Och vi tog med lite rappare, lite dansare och lite annat sånt där. Så det var inte barndomen ni träffades, utan det var helt enkelt genom musiken senare, ja, det var, i livet då? Precis. Där då när liksom ni började DJ, hur kom det sig att ni liksom, hur övade ni upp er så att säga? Hur skaffade ni kunskap och hur blev ni så pass bra DJ så att ni kunde vinna SM? Alltså just då så var det så här att 88 och 89 då när Robban och jag vann, då var det jättestort utomlands. Alltså turntablism, alltså att hantera skivspelare tekniskt sett. Och vi såg ju det här och vi tyckte liksom att det här är en grej som vi hade i bakhuvudet, att vi skulle börja producera musik också, och vi fick kontakt med ett skivbolag som ville ha lite låtar och sånt där. Så att vi kände väl att det här är en ganska viktig grej, och Robban tränade extremt mycket innan 88 då när han vann, och jag tränade också extremt mycket 89 det året jag vann. Det var ju som ett idrottsevenemang, alltså man tränar några timmar varje dag liksom, och det är övning ger färdighet, så att det var ju liksom, vi la ner ganska mycket jobb på det liksom. Och då var ju idén liksom att vi sen skulle försöka ta ut det här utanför gränserna. Först gränserna runt, alltså utanför storstäderna i Sverige överhuvudtaget. Men sen också med, om vi fick lite så här remixjobb och scratcha på lite låtar och annat för att liksom komma in den vägen i musikbranschen också. Vad var det för låtar ni scratchade på? Alltså en av låtarna som man kan säga så här, att Claes Lunding som startade Telegram Records, han la in en lapp på en skivaffär då som hette Vinylmania, där han sökte två DJ som han tyckte skulle börja göra musik, för det hade han märkt att så gör man i England. Och då sa jag, ja men det kan vi göra och sådär liksom. Samtidigt så var det ett annat produktionsbolag som ringde och bas scratcha på en rappare som hette MC Tim och en låt som hette Jag är Def. Och då sa vi, visst det kan vi göra. Så vi åkte till den studion och så sa de så här, ja men ganska låg budget, vi har inga pengar så här. Och, nej men det är okej, sa vi, men vi kanske kan få låna studion som betalning. Så här, ja men det kan ni få göra. Då scratchade vi på den där låten och sen så samma veva då så hade vi kontakt med Claes och han sa, ja vi har ju ingen studio eller inga pengar att hyra heller. Så men då fixar vi det. Och sen så kom vi in i studios tack vare det. Vi scratchade på massa sen svenska låtar. Electric Boys och Svull och lite andra låtar. Så då liksom fick vi byta
våra tjänster mot studiotid helt enkelt. Mm. Så det hade liksom blivit det här med liksom scratch och DJing och så det hade blivit mainstream. Folk ville ha det redan liksom på 80-talet där i slutet. Ja, i varje fall kände väl producenterna till musik, alltså musikproducenter överlag kände väl att det var något på gång. Plus att jag tror att skivbolag började väl känna att det här med dansremixer på olika låtar är en nödvändighet för att få liksom en stor hit. Och i Sverige så man dansade fortfarande till texten, inte till rytmen liksom. Så att det var ju, vi gjorde ju remixer på mera popaktiga, alltså det var klassiska svenska, Christer Sandelin, Mauro Scocco, Magnus Uggla. Vi gjorde ju remixer, Jerry Williams gjorde det. Så gjorde vi dansversioner för att liksom kunna anpassa låtarna även till dansgolvet liksom, vilket var bra både för dem och för oss. Vi fick ut vårt namn och sådär. Och sen så blev de spelade lite mer på diskoteken. Mm, precis. Ja, för de jobbade med det. Det var allt från liksom Sandelin till Magnus Uggla, Coltrane Price, Jerry Williams, Ratata, Mauro Scocco och sådär. Men egentligen den enda hiphopen var, som ni jobbade med då, var just det. Ja, just det. Och nu är på 87 just där, till exempel. Jaha, precis. Ja, vi gjorde en remix där. Just det var vi var ganska bra polare med dem så att säga, överlag liksom och sådär. Och umgicks lite privat och sådär. Så att jag tror vi gjorde någon spelning tillsammans och sådär. Så det var väl på den vägen också vi kom in. Men om jag går tillbaka till det här med DJ-grejen, liksom, vad skulle du säga var din styrka som DJ? Om man tar det här tekniska så... alltså det man tävlade i. Vid den här tiden så var ju, kan man säga, då delar man ju upp sitt DJ-ande i två helt skilda saker. Det ena var ju att stå på en klubb eller en fest eller en tillställning och spela i 4-5 timmar. Så det var ju en typ av färdighet där det mer handlade om att liksom spela bra låtar och mixa bra och göra rätt typ av liksom lite breaks här och där och sådär liksom. Så att kvällen funka. Den andra tekniska biten, det var väl, det hände rätt mycket. Det kom olika såna här teorier som vi kallar det för då, alltså med scratching och man försökte hitta på nya tricks och sånt där och, som man övade in då, men jag vet inte, jag tror att återgå till kärnfrågan där, så att det som var för min del, det var att jag var ganska bestämd 89 att försöka verkligen till alla budstående medel vinna SM, eftersom det kändes som att då skulle jag och Robban ha en bra act liksom, två stycken svenska mästare som börjar göra musik ihop, då vi skulle få rätt mycket attention tack vare det liksom. Hur då liksom de här teknikerna ni hade, hur hade ni lärt er, hur hade ni fått den kunskapen så att säga, om det var svårt? Ja, det fick man, det var mycket prova sig fram faktiskt, och sen så hände det att man fick tag på något typ kassettband eller i bästa fall något VHS-band från någon av pionjärerna av de amerikanska DJs som var duktiga då. Och vilka var inspirationerna där då? Jazzy Jeff faktiskt, som du vet, Jazzy Jeff med Fresh Prince, han var ganska tidig tror jag, duktig. Ja, han anses ju fortfarande liksom vara en av de tajtaste, bästa DJs som någonsin funnits. Och han var tidigt ute. Sen var det ju Cash Money förstås som var kanske en stor favorit sådär. Som vann hela VM då, 88. Men fanns det några liksom tidigare också? Sådär andra? Alltså det fanns ju, men de var ju, det hände väldigt mycket där 86, 87, 88. Och man tittar också på de gamla tävlingarna. Alltså utvecklingen gick väldigt snabbt där. Men sen för sin tid fanns det många duktiga. I Sverige hade vi Roger Turi innan dess. Och även Sanne X gjorde ett program tror jag, 85 eller 86. Som var väldigt nyskapande på den tiden. Liksom. Okej, så det fanns ändå lite svenska förebilder? Ja, det gjorde det. Men sen var det ju det här... runt 87-88 när det vart nästan som en idrottsgren. Man tränade flera timmar om dagen. Liksom. Annars hade vi ju som René Hedemyr, väldigt duktig klubbdiskjockey. Han började spela skivor baklänges med hjälp av några askkoppar. Så vände han tonarmen och sådär. Liksom. Han hade ju lite sådana där tricks för sig. Och det var ju väldigt nyskapande på den tiden. Men sen kom ju det här...
I och med att tävlingen blev så stor. Det var, avgjordes på Royal Albert Hall. Mellan DJsarna så var det ju James Brown och Public Enemy och alla de största skivbolagen och artisterna var där. Så att då tog folk själva tävlingsmomentet på så stort allvar att de flesta som kom till de här finalerna i Royal Albert Hall, som var de 10 bästa i världen då, de hade ju tränat flera timmar om dagen för att liksom uppnå den där grejen. Så det, då fanns det liksom någon möjlighet att liksom livnära sig och tjäna pengar på den här tiden då, som den här typen av DJs? Ja, det kom lite senare när man gjorde de här showerna. Liksom. Men annars så var det ju så att säga, det mer vanliga sättet att DJa då på fester eller klubbar eller så där, som, där man hade sin inkomst. Men jag och Robban satte upp sen då 89. Vi gjorde väl det där lite grann som vi kände att det kanske skulle funka på vissa ställen i Sverige, och vi tog med då lite dansare och för att lätta upp stämningen, och vi tog med rappare och liksom drog igång publiken. Och ibland hände det att det var några så här riktiga fans som stod och förstod vad vi gjorde där med skivspelarna, men det var ju många som också undrade vad fan vi höll på med liksom, och tyckte att vad är det för oljud liksom, och kan vi inte få se på dansarna i fred liksom. Så det var en mission, kan man säga. Ja, jag tänkte vi ska lyssna på ett inslag från Svepet 1990. Kom. Det här med rapping, vad är det för poäng med rapping egentligen? Varför, man behöver inte ha någon bra sångröst för det. Ja, det är det som är poängen. Nej, men poängen är väl att rap används nu mer som ett instrument. Sången har man mer utsträckning, där kan du kan ta toner. Ja. Rappen använder man. Det blir mer rytmik i hela instrumentet som. Mm. Alltså, när rappingen kom, då tänkte jag det här är höstens fluga och sen så skulle det dö ut, men den växer och växer. Hur kan du göra det? För den är ju rätt enhanda. En rapplåt är nästan svår att skilja från nästa. Det är främst för att det är som är enhanda, det är väl det melodiösa inslaget. Till skillnad, det som är enhanda i melodiös musik är rytmen. Här tar man rytmen ett steg längre istället. Så här, rytmerna i den här musiken är inte enhanda, till skillnad från den här melodiösa musiken. Man kan säga väl att det finns ju vissa grupper som tycker just att ha ett budskap i rappen. Vi använder det då, som sagt tidigare, mer som ett instrument. Ja, för det är mycket att man, ibland är det politiskt och det är väldigt mycket fula ord i, eller hur? Precis, men det är viktigt att det är funky beats for your mind. And your soul. And your body. Kan man skriva rapping på svenska? Skulle det fungera? Det är lite siligt med tanke på att just språket svenska bygger mycket på kon och on och sådana grejer. Så att, jag tror att man ska satsa mer på det amerikanska eller engelska. Mm. Sen också om man vill bredda sig lite och ställa lite skivor utomlands. Så. Jo. Sverige är ett litet land. Ja, men det är inget tekniskt problem, men Venke och Povel, det var ju en form av rapping. Var det en bra rapping? Det blir svårt att göra det bättre än dem, så det vore dumt att försöka. Ja, visst. Jag har ju prövat på i Sverige, men det har inte lyckats. Det är ju så jättebra. Nej. Men ni vill inte ha något budskap mer, som många i Amerika? Ja, precis. Vi ser väl rappen mer som ett instrument på helheten. Det ska vara mer party-feeling, så att texten får handla om vad som helst. Mm. Kommer rappingen att överleva 90-talet? Mm. Om man blandar in musiken, om man låter, hur ska man förklara, om man har ett schysst korus, så kommer det fortfarande att leva. Inga osidligheter alltså? Nej, inga osidligheter. Det var rapping på 1990-talet och 1974, men det finns faktiskt svensk rapping även från 1700-talet. Om man vill göra Bellman till rapping så går det. Sådär, där får ni prata lite om rappen och i Svepet. Ja. Det känns som att det är ganska negativ inställning från intervjuarna. Ja, alltså problemet under den här tiden, det var ju så här, nummer ett, så som jag sa, vi var ju på en mission liksom, att vi försökte få folk att dansa till rytmer. Om man nu tar bort alltså rappen från rapmusik överhuvudtaget, så fanns det ju trots allt alltså bara det instrumentala. Rytmerna var ju fantastiska på mycket av det som kom.
Medan man i Sverige dansade till texten på musik och melodin liksom. Och det där drog vi i en absurdum ibland, att vi kunde spela en a cappella-version på en låt så här, 3 minuter bara för att se vad som hände. Och då stod folk och dansade till del, fast det bara var sång liksom. Så att det var ju lite svårt att... Det blev ju alltid den här typen av intervjuer. Det skulle vara lite... De som intervjuade ville gärna liksom vara lite sådär liksom negativa, och så skulle man försvara det. Så att vi gjorde ju en grej av det där ofta. Att vi sa att vi ska, hälften av vad vi säger ska de aldrig ens fatta vad vi snackar om. Liksom. Det var en av idéerna vi hade där. Ja, det är ganska kul att titta. Det finns en hel del material på YouTube också. Ja. Där du DJar och blir utfrågad om man inte förstör nålar och skivor. Och, är det här verkligen musik? Och det är liksom mycket ifrågasättande sådär. Ja. Nej, men det var ju så i nästan alla intervjuer då, så där. Ja, man kan ju också, alltså det, som han är inne på där, han säger, ja, det är så här, mycket budskap och mycket politiska budskap och sådär liksom. Vi är inte födda i USA liksom, och vi insåg ju snabbt att vi vill inte heller verka liksom som att vi tror att vi är det liksom. För vi hängde ut med dem som skrev den typen av texter i USA. Vi var där, vi förstod skillnaden liksom, på, så att det skulle bara bli löjligt liksom. Så att, det är därför vi ofta säger det, att man ska också se rappen som ett rytmiskt instrument liksom, precis som en del i ett beat liksom. För att så många av de fantastiska rapparna som kom visade ju verkligen att man kan rytmiskt sett använda rap som ett instrument bättre än sång genom rap, att framhäva rytmer liksom. Och det var det vi tyckte var jäkligt ballt liksom, med de här bästa rapparna. Ja, men det lät ju ganska så här, i den här intervjun också, ganska tydlig bild av vad ni vill göra med musik. Mm. Alltså, det känns som att det är ungefär samma sak som du vill göra idag. Ja. Sen har det där ändrats liksom. Man håller på med musik, så är det ju så. Det är, jag menar, även som DJ, att även om vi gillade en viss typ av musik då 89, så fanns det ju inte en chans att jag skulle kunna spela de 20 bästa låtarna jag tyckte var bäst då på min hemmaklubb liksom. Då skulle jag åka ut därifrån liksom, för att allting tar sin tid innan det liksom sätter sig. Och det var ju ganska stort motstånd, framförallt kring rap när det kom liksom. Det handlar väl liksom lite om vad man kunde göra liksom. Och därav våra idéer. De första låtarna vi gjorde med Papa D var ju, de var väl lite mer downtempo och sådär. Men sen kände vi liksom att om vi ska liksom anpassa det här till Sverige, måste det vara mer melodiöst och gärna en tjej. Det där Halloween alltså. Jo, men då kände vi att man kanske skulle köra lite mer, alltså lite mer uptempo, lite mer melodiöst och sådär, för att anpassa det till Europa. Och det var roligt, just den tanken vi hade, tyckte vi liksom, vi tänkte ju först Sverige och sen Europa och sist av allt USA. Men efter en spelning 1990 tror jag det var, på Palladium i New York, så kom det fram en snubbe efter en spelning. Han stod där med en ryggsäck. Jag kände inte igen honom. Han sa, ja, jag gillar er musik och så. Ja, tack. Ja, men det är intressant här med det som kommer från Skandinavien. Jag har hört den här gruppen Roxette också, för de hade haft en hit i USA precis. Så, ja, vad trevligt, sa han. Ja, jag är själv producent, men jag gör amerikansk rap och så. Ja, sen efter ett tag så presenterade han sig. Då var det Hank Shockley som var liksom min stora idol som producent i amerikansk rap liksom, som hade gjort Public Enemies grejer och allting. Och han tyckte liksom att det här skandinaviska, det såg han som exotiskt liksom. Om vi då liksom, när ni väl går in i studion och verkligen så här börjar göra musik och bestämmer att vi ska släppa något, är det då Competition is None som blir det första ni släpper? Precis, där hade vi liksom inga tankar direkt. Vi hade ju ingen studio och vi var nere på Swemix, hade fått i ordning någonting som liknade en studio i alla fall. Och där hjälpte vi Stonebridge att scratcha på Extended Cuts då med MC2 Fresh. Och sen
bad vi att få låna studion där. Och Järpen då, JJ, han hjälpte oss. Och så, då hade vi bara liksom lite idéer på beats och sådär. Så vi fick ihop någon grundbeat och sen så hoppade vi över till en annan studio. Så samplade vi ut lite grejer. Vi lekte oss fram liksom och gjorde två grundbeat. Dels den här Competition is None och sen även det som blev Microphone Poet sen. Och då, det var väl liksom de... Vi hade ju hört Pappa Dis röst liksom och tyckte att fan, det där kan ju bli jävligt kul liksom. Han var väl den, just det här med att han toastade och rappade som kanske skulle bli en rolig grej liksom. Mm. Men hur träffade du Pappa Di då, som är rapparen på den här låten? Ja, det var genom Telegram Records och Claes Lunding, för han hade en idé då om att göra, han hade något som man kallar för Telegram Records, men även Telegram Family. Och då var det, han ville samla producenter, vokalister och instrumentalister och försöka väva ihop något av det. Och då ville han ha in DJs där och DJ-producenter. Så det var jag och Robban, så var det Magnus Frykberg, Titio som vokalist och Pappa Di som vokalist och Jon Rekdal som spelar trumpet. Och så var det väl några till som kom. Men det var liksom kärnan i allting. Och sen så på något vis så sa han, nej men den här killen, alltså, honom ska ni göra beats till. Och så fick vi höra någon låt som han hade gjort innan. Och vi tyckte det lät jäkligt coolt, så att vi sa ja. Gjorde. Mm. Och du nämnde då Frykberg där också. Mm. Som också är en stor DJ som hade ett program med 12-10 på ZTV och sådär. Just det. Och han, det är han som har skrivit även första till 10 hitsen, de här After the Rain och Talking to the Man in the Moon och de där låtarna. Så, och extremt duktig låtskrivare och producent. Så då fick vi även göra en remix på Titios låt Break My Heart, som var en så här, lite favoritlåt både för mig och Robban faktiskt. Det var en av de konstigaste remixerna vi har gjort faktiskt. Även om jag tycker att det är bland de bästa, för att den innehöll så mycket bra grejer, så att vi liksom plockade bara bort en massa saker egentligen, och sen så skruvade vi till mycket av det som fanns, alltså gjorde det väldigt sparsmakat, och sen la vi in några extra rytmiska inslag så där. Sen var det klart. Men det är intressant tänker jag att du, ni som är så här riktiga stockholmare, att era två första vokalister som ni har arbetat med, det är deras Pappa Di och sen släpper ni den här skivan 1990. Ja, just det. Båda är från Göteborg. Ja, ena då. Men ni hade, ja, vad är det för skiva som kommer fram här då? Ja, här är ju vårt första album då, Robin Rass featuring Leila K. Den här tredje grunden som sen kom att bli Got to Get med Leila K, den hade vi ganska sådär klart för oss hur den skulle låta sådär med melodislinga och allting, så vi hade liksom gjort den. Och sen så kände vi att ja, vi har jobbat med Pappa Di, så ska han göra den här. Men då kändes det verkligen så här att fan, det borde ju vara en tjej som gör det här. Och då hade vi fått lite nys om Leila K då, så vi hade bara hört kanske 10 sekunder på en kassett som en annan rapper hade skickat. Så vi lite på vinst och förlust så satte vi någon och letade upp henne helt enkelt i Göteborg. Och så kom hon med tåg och sen så gjorde vi den där låten klar ganska snabbt. Eller väldigt snabbt. Studiotid var ju det dyraste som fanns då. Vad kostade det då? Nej, det kostade liksom, jag kan inte säga i kronor, men det kostade att man fick äta jävligt billigt liksom. Och man fick snåla in på annat liksom för att ha råd med studiotid. Men man kunde också tjäna pengar. Ja, precis. Det kunde man göra. Så det kunde ju betala tillbaka sig, vilket det kanske inte gör alla gånger idag. Nej. Det var ju förhoppningen liksom. Då, Leila K, ni kände alltså inte henne innan? Det var, men ni lärde känna henne antar jag? Nej, egentligen inte från början. För att vi fick tag på henne så pratade vi lite snabbt på telefon. Och sen så, jag kommer ihåg, vi hämtade henne på tågstation eller någonting. Och sen så var det ungefär, hej, hur är läget? Vi måste börja jobba nu för att vi får bara vara här i studion i den här dagen liksom. Så vi hinner inte liksom surra. Och sen började vi jobba. Sen gjorde vi klart den här låten då ganska snabbt. Och sen mixade vi och vi mixade om lite och vi fixade och trixade. Då var hon tillbaka i Göteborg. Och sen så skickade vi ut den till skivbolag och annat löst folk som var inblandade. Och då var det väldigt bra reaktioner direkt faktiskt från alla inblandade. Ja, jag vet inte om vi exakt när vi bestämde oss släppa den under en ganska konstig period. Just Got to Get.
första singeln. För att regeln var att man inte skulle släppa saker under sommaren. Och jag tror att det var typ sommaren 89. Så den åkte ut. Och sen det tog lite tid då. Eftersom man, typ hela Sverige med lister och musikläggare och sånt tar ledigt. Liksom. Men sen började den klättra upp på lister och sånt där. Mm, hur stor blev den av Gött och Gött? För mig som, eller för oss som inte var med. Nej. Ja, men det var en stor låt. Den har ju sålt säkert några miljoner ex liksom runt hela världen, alltså som singel och också i väldigt många olika territorier. Alltså det finns nog inget land där den inte har liksom figurerat på radio och sånt där. Och det var ju kul. Det funkar lika bra i Thailand som i Brasilien. Ja, men typ. Det var lite sådär. Och man hade kompisar, någon polare till mig och han kom hem, han hade varit i Rio och hade han hört den där och sådär. Så att den spreds internationellt väldigt snabbt. För att koppla tillbaka till Laila Kay där igen då, liksom, ni bestämde er, ni tre då, för att göra ett helt album tillsammans då? Ja, alltså, våran idé var ju från början att vi sneglade lite på England där och där fanns det ju Cold Cut och Bomb the Bass, Tim Simon och någon av de här DJ-projekten som bara hade feature-artister. Alltså, så att vår första idé var ju att göra ett album med olika vokalister. Där Leila skulle vara en och Papa Di en som vi redan hade två singlar med och sådär. När Gött och Gött blev en hit i England och USA började bli intresserad och till och med Clive Davis ville signa det där, då såg de att konceptet skulle bygga mer kring Leila än ett DJ-koncept. Så att, ja, då ändrade vi liksom inriktningen på albumet, att det skulle vara ett featuring Leila Kay-album, fast vi har ju även andra vokalister som är med så att säga på plattan, som D-Flex första grej med oss i alla fall, han är ju med på en duett där, och sen så Semia Hamilton sjunger på Rock the Nation och har lite andra rappare som kommer in och ut, så att det blev lite blandat i alla fall. Så det var egentligen energibolags önskan och inte er liksom att göra en Laila Kay? Ja, det var ju inte planen från början, var ett sådär DJ-koncept liksom. Men sen förstod vi också när man har en hit som funkar väldigt bra i olika territorium, så kanske det var dumt att försöka eller förstöra ett lyckat koncept liksom. Hur var det att jobba i studion med Laila Kay här då på 89-90? Ja, det var liksom ganska svårt faktiskt. Vi fick, hon var ju inte så jättevan liksom. Hon var ganska ung också. Hon var väl 17, 18 eller någonting i alla fall. Men för att hon är liksom en person som har varit ganska, som har blivit ganska så här mytisk inom svenskt musikliv och liksom många pratar om henne liksom, och det finns mycket stories, det finns en dokumentärfilm och sådär liksom. Jag menar, ni har ändå arbetat med henne, det är intressant att höra hur det gick till liksom. Ja, det finns massa stories, och som jag håller ju just nu i skrivande stund i en, jag håller på med en bok som heter DJ som kommer släppas nästa år. Och där står det lite om de här grejerna. Ja, nej, men just den kreativa processen, hur det gick till i studion när ni liksom gjorde en låt. Vad bit och textskrivande och hela biten liksom? Nej, men en del texter skrev jag, en del skrev Robban och jag, en del skrev MC2 Fresh och Leila var med någon gång. Och D-Flex hjälpte till på den här Love for Love-duetten. Så det var lite blandat. Ofta så försökte vi få, alltså vi kanske rappade in en text först och så fick hon lyssna och sen så härma så att säga, höra på det i bakgrunden. Så hon var inte liksom så true MC som det snackas om? Hon skrev inte texterna själv och liksom en rapptalang skulle man inte säga, eller? Nej, det kan man nog lugnt säga att så var det nog. Att hon var det? Att hon inte var det. Hon var inte att, det? Nej, det var inte så att hon liksom spottade ur sig en massa rhymes liksom. Okej. Okay. Men vi fick ihop det. Det är ju resultatet som räknas. Och hon hade ju, det var ju extremt tacksamt med hennes bakgrund och allting, och folk tyckte det var väldigt kul att lägga attention på, så att det var, gick ju bra. Ja, så att det är du som har skrivit raderna "Step back, relax and chill as I thrill. The K is back, I'm not here to ill." Ja, det är MC2 Fresh som har skrivit just dem. Däremot är det möjligtvis jag som har skrivit på svenska "fin, if you know what I mean". Så
som var ett litet skämt där som med våra tekniker, att när jag hävdade att man skulle kunna i en låt bara slänga in en sån här grej utan att folk skulle liksom bry sig nämnvärt mycket och sådär, så att då gjorde vi det. Ja, för det sa du ju i intervjun som vi lyssnade på här också, att texterna, ja, inte var så viktiga liksom. Nej, inte just i det här liksom. Sen finns det ju annan rapmusik där det är kanske AO liksom. För det är nog inte många som skulle liksom referera Got to Get. Ja, det är den där låten som handlar om det där. Nej, precis. Utan den är, det, man kommer ihåg i blåset och det är liksom, ja, da. Precis. Det är liksom det som sitter hos folk. Men har du haft någon kontakt med Laila Kay liksom på senare år? Tror jag? Ja, hon skrev ett brev faktiskt för ett par månader sedan. Annars har det varit väldigt länge sedan. Hur är det med henne nu efter den? Ja, det var lite svårt för att göra en bedömning just av det där brevet. Bara så där, liksom. Men då var hon på annan ort under en viss period. Det ringer ju de sista decennierna, så har det ju ringt kanske en journalist varannan vecka i alla fall och frågat, och vad får jag tag på Leila, och det är tv-program och det ena, och jag vet inte, det kan nog vara svårt. Det känns som att du har lite svårt att prata om det här, eller? Nej, det är bara att det kommer lite grejer i boken här, jag kan inte avslöja för mycket heller, men samtidigt så är det ju, som alla känner till, en ganska tragisk historia med Leila, på grund av att det är liksom, det har skrivits väldigt mycket, så mycket som inte stämmer och mycket som stämmer. Vissa grejer känns som att det är en myt som så att säga hela tiden bygger sig självt liksom, av andra mer än henne själv liksom. Mm. Så därav så har jag de sista åren faktiskt inte kommenterat Leila överhuvudtaget. Nu ska jag fokusera på musiken på den här LP:n. Är det en hiphopplatta där? Ja, alltså vi var ju som jag var inne på lite tidigare där, alltså med att vi bestämde att vi ska ju försöka göra någonting alltså som har någon typ av skandinavisk europeisk grund liksom, med lite influenser av rap mer som en del liksom. Det finns en låt här faktiskt som jag hörde på, eller alldeles nyligen, som jag inte har hört på länge sedan. Det är den här sista, den här Mind Expander, som är en instrumental house-låt som påminner mycket om mycket house som har gjorts mycket senare än det liksom. Och det var ju bara en sån crazy idé som vi hade, att fan, det här skulle ju vara en grej på dansgolv liksom. Och så gjorde vi den som sista spår. Det har ju absolut ingenting med rap att göra, eller alltså rapmusik, utan det är en house-låt som är några år före sin tid, men som ändå bara är någon typ av idé som bara hamnar här liksom. Sen är det ju det att hon rappar ju, Leila, och hon var våran frontvokalist. Hade hon kunnat sjunga, då hade det mycket väl kunnat vara mer sång på vissa låtar. Eller om det hade blivit den här blandskivan då med olika vokalister. Nu är det ändå ganska mycket sång, fast hon har sina rappinslag. Så vi var ju väldigt tveksamma också kring det när vi var i USA, när vi gjorde de första grejerna där. För att alltså vi var ju, det var ju inte så att liksom vi, alltså våra, det vi gillade ju, det var ju tung hiphop liksom. Det var ju det vi lyssnade på själva, och sen så vi tyckte ju själva att vi var, man ska, skämtsamt sett, jävligt sellout liksom. Men samtidigt, det som var lite roligt, det var ju i USA, framförallt med Rock the Nation i alla fall, så Got to Get, så där var vi trodde ju aldrig att någon skulle vilja liksom ens höra 5 sekunder på någon av de här låtarna, för att vi gillade ju, det vi gillade var från USA, var jävligt tungt, det var ju JVC Force och de här grupperna, så att vi kände ju att vi har inte där att göra. Men när vi kom dit så var det i alla fall så att ganska många tyckte att det här var liksom ganska annorlunda och en frisk fläkt liksom. Så det blev i vissa stater i alla fall ganska väl mottaget ändå. Ja, men det fanns ju några exempel på den här tiden som lät lite, som var den här vibben. Du har ju Treble and Bass till exempel. Och det var ju också lite sådär liksom, de lyssnade på hård hiphop liksom. Och så Rakim, och det var liksom IPMD eller sådär riktigt liksom true hiphop. Men ändå valde att gå det här mainstream-hållet med lite sånger och funk och liksom. Precis, och det handlar ju om ett val också, för att vi försökte ju liksom försörja oss på det här också, och det var ju ungefär som att man som DJ skulle gå, bara lira där tyngsta, det funkar ju inte liksom, så att man var tvungen att liksom lägga lite band på sig och
ta det lite lugnt liksom. Sen fanns det några, jag menar Kärn och Titios brorsa gjorde en hel del bra alltså hiphop. Om man då liksom, och när du tittar på den här skivan och liksom lyssnar på den, känner du att det är liksom det, är det något du kan stå för, något du är stolt över, är det liksom lite, finns det lite skämsfaktor över den, eller liksom, vad är din känsla kring plattan? Alltså det där med skämsfaktor har, det är en sån grej som försvinner med åren, för att det är liksom, man kan ändå se tillbaks på det och liksom garva och tycka att när man, särskilt när man känner till omständigheterna, det är ju, vissa låtar är lite slarvigt gjorda liksom. Det finns till och med klipp i den här som gjorde i kvarttumsband som är otajta bara för att vi hade inte tid liksom. Det var extrem tidspress och ja, men i USA sa de bara, fan ni har en hit liksom. ni måste ha ett album här och det ska vara klart nu liksom. De åkte ju över därifrån. Sen finns det ju idéer som jag själv hör är bra liksom, som naturligtvis skulle kunna gjorts mycket bättre så där. Men jag tycker det är liksom charmet som det är liksom. Sen skulle jag inte gå och säga att det här är ett storverk på något sätt liksom, för det är det inte, men det finns vissa idéer som är rätt roliga liksom. Men då har vi alltså, du har Papa Di, har vi haft, vi har Leila K har ni jobbat med, två liksom av liksom svensk musiklivs vid den här tiden liksom största namn. Och vi har också nämnt D-Flex. Just det. Eller MC Strange som man kallade sig från början. Ja, det var en liten missuppfattning där. Vi hade ju lärt känna varandra. Vi hade ett gig tillsammans den 2 november 1988 tror jag det var. Jag minns det så väl eftersom det var samma dag som min äldsta dotter föddes och det var snökaos i Stockholm och vi hade en spelning på Gino med Papa Di och D-Flex var där och vi började snacka och vi var rätt bra polare sådär direkt, för det är svårt att inte gilla David om man, alltså han är en jäkligt skön snubbe, och så vi sa fan vi måste göra någonting, och sen så när vi höll på med det här Leila-albumet så ringde vi och en kväll, jag tror klockan var typ 6 på kvällen och sa fan, vi har en grund här, alltså vi tänkte vi ska göra en duett liksom. Och sa ja men det går inte, jag ska åka till Sierra Leone i 3-4 månader i morgon bitti, så här. Ja men fan, då måste vi göra det ikväll. Så han kom då på kvällen och så gjorde vi den där samma kväll. Och då frågade vi liksom, vad är liksom ditt artistnamn? Och då, han är lite så här tystlåten ibland, så han sa MC Stranger, så fast vi trodde att han sa MC Strange. Fan, jag minns att vi tyckte fan jag hade skumt namn liksom, MC konstig liksom. Men han sa Stranger, det var bara att vi inte, så att han fick heta MC Strange ett tag faktiskt, ända tills han förklarade för oss några månader senare att hey man, it's MC Stranger. Ja, och han är ju född faktiskt i Helsingborg. Mm. Konstigt nog. Man tror att han är amerikanare, men han är skåning. Ja, just det. Men han har bott i USA. Han gick i skola i New Rochelle där. Han har tidvis också bott i Sierra Leone. Så han är lite så här multinationell. Men han har ju liksom inte, han har aldrig fått liksom någon respekt i Sverige som en så här MC. Nej, han har väl... Han har också varit, han har ju valt sin inriktning. Det är väl möjligtvis på Take a Ride som vi gjorde kanske 96 eller någonting som han verkligen stod in the limelight liksom. Sen valde han ville inte heller göra den här typen av, eftersom han är från USA, han ville inte heller liksom gå in på, han ville inte vara någon ghetto rapper liksom som talar ut om slaveriet och de sociala problemen i Bronx liksom. Utan han var lite så här party rapper helt enkelt. Men alla de här liksom, det, hela det här gänget har ju blivit liksom, i alla fall för min generation liksom, en sorts ikoner. Det var liksom, folk hängde där. Man kan tänka sig att E-Type var med lite, Dennis Pop och liksom, det var lite så här popkultur i Stockholm liksom, att ett gäng som hängde där. Ja, det var lite roligt att det var ju faktiskt inte så många, men alla kände varandra på något sätt liksom. Och många genom DJ-endet liksom, och det var lite så här Swimix och Robin Rass, vi hade väl lite så här konkurrens fast på ett väldigt hjärtligt sätt liksom. Man hjälpte varandra ändå, lånade ut studios och gjorde remixer eller försökte liksom. Så att det var en ganska rolig
rolig stämning faktiskt. Det var det, ja. Mm. För det känns som en liten ankta ibland. För den här karen var med också. Typ, ja, just, Dr. Alban här, som han har jobbat med. Mm. Och Lutricia McNeil till exempel också. Mm. Om vi börjar med Alban här, så han bodde i Solna faktiskt också en period. Och honom lärde jag känna av helt andra anledningar. Men jag hade en ljuduthyrningsfirma. Jag hyrde ut sådana här högtalare och diskjockeyprylar. Och han öppnade en klubb som heter Alphabet Street i Stockholm. Under 87 eller någonting, 88 kanske. Och då hyrde jag ut anläggning till honom. Ja, det var, jag tyckte bara att det var så jäkla roligt, för att jag brukade åka dit och kolla att allting funkar innan på kvällarna och sånt där. Och han sprang omkring och bossade och skrek åt alla och så här. Men ja, till slut, det var en jäkla trevlig klubb liksom. Det gick ganska bra. Och då fick han nys om att vi jobbade med musik och så där. Då berättade han att han hade bra idéer och sånt där. Så då började han, under inspelningen av det här Leila-albumet, så var han i studion ganska mycket. Det kan man också höra på, om man hör på en låt som heter Do Something Nice där till exempel. Så samplade vi ut honom bara, ett skratt och sen så ytterligare ett så här svensk skämt när han säger vad sa du en gång till? För vi tyckte att han hade väldigt rolig röst. Han ville spela in då och göra grejer. Men vi sa vi hinner inte med det. För nu har vi den här Leila-plattan. Men ring till Swimix så kan de hjälpa dig kanske. Och då gjorde han det. Och då kom ju den här Hello Africa och No Coke till. Och de här var ju också om Sons of Soul. Ja, det här är lite av favoriter faktiskt. Rapmässigt. Det finns en låt som heter Feels Like Madness tror jag också. Som de gjorde. Som Too Crazy och gjorde en jäkligt bra remix på den. De var ju så här rapmässigt, tyckte jag då, liksom, låg i framkant verkligen och hade en väldigt skön stil. Liksom. I Sverige då, eller ja, världsligt? Eller? Ja, framförallt i Sverige, då tyckte man ju liksom, så här personligen att de var jäkligt bra. Och så Lutricia McNeil får vi inte glömma. Nej, just det. Hon kom in lite senare där när vi hade slutat jobba med Leila och var lite på jakt efter någon ny vokalist. Och vi hade ju velat jobba med sång ganska mycket. Och då hittade vi henne och hon hade ju den här lite mörkare, souliga rösten som vi var ute efter. Så att då inledde vi ett samarbete med henne och då kom även D-Flex med i det här konceptet DLC som då står för David och Lutricia Combination. Precis, men hon hade några rötter i urban svart musik eller hiphop på något sätt, eller? Alltså, hon var ju från USA. Hennes pappa var en sån här pastor och hon var liksom uppvuxen i en kyrka och liksom sjunga gospel och den stilen. Så hon var ju liksom... Hon var ju extremt duktig alltså direkt. Man kände verkligen att hon hade liksom vuxit upp med det där. Och det var ju ungefär det vi var ute efter. Just med tanke på att försöka göra något mer europeiskt soundmässigt. Men ändå med lite mer soul i rösten. Liksom. Men då i alla fall så bestämde ni för att släppa en platta. Då släppte ni Club Hopping. Just det. Som du då släppte alltså under namnet Robin DLC då. Precis, och först då släpptes en version på den här plattan. Det här är version 2 tror jag. Eller om det här är första... Nej, det här är den första versionen. Här ligger det fortfarande med lite beats, alltså lite mer rapmässigt. Running Man och Microphone Flex är lite mer åt rap-hållet. Sedan la vi till några låtar tror jag, på version 2. Det här är nog första versionen. En raritet. När den här väl släpptes, då var det inte så mycket hiphop-feeling kvar alls. Nej, då var vi, eftersom vi hade liksom tillgång till en bra sångerska, så försökte vi liksom utveckla de här lite mer sångmässiga låtarna. Fast vi även i konceptet har kvar några. Den här Microphone Flex är väl kanske den hårdaste hiphop-låten vi har gjort. Fast den ligger ganska långt bak där på plattan. Ja. För att vi ville ha med det inslaget och både på plattan och sen att man kunde köra live på spelningar då med D-Flex. Och framförallt kan man säga att du ser jävligt real ut på den här plattan. Det här är bara real alltså. Det är liksom, det
Du ser hård ut, du ser arg ut och du har liksom en mössa på. Du är ett stackarbo-vibben, är det inte? Ja, lite grann faktiskt. Ja, det fanns någon idé där att allt skulle gå i blått och rött. Vi gjorde en video till Club Hopping då, som var första singeln också. På den tiden fanns det inte så här jättebra. Alltså man fick ljussätta rätt mycket liksom. Och det gick inte att göra så mycket redigeringen. Så att då skulle videon gå i rött och blått också. Så det var något tema som skulle genomsyra hela det där. Det måste vara ett ganska intensivt år. Alltså 88 till 92. Ni släpper platta med liksom. Ni jobbar med Lucretia McNeil. Ni jobbar med G-Flex. Släpper platta med Lila K. Du, båda två, ni vinner liksom DJ SM och är i VM och kommer på fjärde plats. Jag tror Robban kom fyra och jag kom, jag vet inte var jag kom, för när jag var med så nämnde man bara ettan, tvåan, trean, men som sämst var jag väl tia då kanske. Mycket som hände där verkar det som liksom. Ja, det var de där åren jag, som jag nämnde, håller jag på faktiskt och skriver ner allt det där och har till hjälp då en massa gamla kalendrar, turnéscheman och bilder och allting, och det är ganska svårt att förstå så här i efterhand att hur mycket man hann med, för att det var ju extremt mycket resande där. 1990 gjorde vi under från typ mars-april under 40 dagar tror jag. Vi hade så här 30 flighter och då var det liksom en tv-show i Paris och sen till USA i New York, en tv-show där. Sen tillbaks till Tyskland och göra två grejer där och sen till England, spela in en video och sen mixa en ny låt på. Vi gjorde ju om tredje singeln här med en brittisk vokalist också som heter Sabrina Johnston, som inte finns med på den här, utan det var ju bara en separat singel för England, och det gjorde vi under samma period. Så att det var fullt ös där faktiskt. Men du har nämnt här under intervjun att du lyssnade på väldigt så här hård, stenhård hiphop liksom. Fick ni aldrig Rob Mraz som grupp eller någon idé om att liksom så här, nu ska vi göra något riktigt jävla hårt? Ni hade ju hört till exempel NWA som ni har som inspiration i en av era skivor liksom. Ville ni aldrig göra någonting åt det hållet? Och alltså, det är i den bästa av världen om man säger så. För hade vi bott i ett land som inte bara hade 8 miljoner invånare, men åtminstone i varje fall kanske 100 miljoner invånare, och vi visste, och man skulle känna att åtminstone vissa av de här så skulle kunna hocka på den här prylen. Men så vi kände att vi måste göra det här lite mer mainstream. Och det tog även, alltså det tog ju längre tid än vad vi trodde ändå. Liksom, att, det kände man ju som DJ. Man trodde att helt plötsligt så skulle man kunna börja liksom köra bra hiphop. Men det tog flera år liksom, innan det funkade. Så att det var bara liksom, vi fick hålla det tillbaks liksom, hela den grejen. Och då kan man ju liksom då kanske kritisera sig själv att man skulle varit mer konstnärlig i sitt utövande och säga fuck it liksom, och jag är hardcore, men samtidigt så hade inte ens musikkarriär kanske sett ut som den har gjort trots det. Jag vet att när vi gjorde grunden till Gatt och Gatt så bråkade vi nästan om vi skulle göra den här låten eller inte liksom. Och Robban var jävligt tveksam och tyckte fan den är lite lökig liksom, och så här, men fan den är lite glad sådär liksom. Och så försökte man jämföra då med någon ny amerikansk hiphop-låt som man hade i hörlurarna. Då var den jävligt lökig liksom. Och det var ju Diamond D som kom med debut då liksom. Och det var ju massa sådana grejer som kom. Men sen samtidigt så märkte vi ju snabbt att fan det här funkar ju liksom. Så då var vi på bandvagnen liksom. Men kunde man inte ha gjort liksom B-sidor eller haft något litet hemligt sidoprojekt man gjorde på nätterna eller liksom? Alltså vi har ju, Rob Mraz kan jag säga har väl kanske mest outgivna låtar i världen liksom. Så, och det var ju, men samtidigt, det fanns liksom ingen tid och inget, de närmaste åren här så är det ju väldigt mycket turnéer och uppträdanden och sånt. Så att det fanns ingen tid att vara i studion knappt, förutom när vi skulle göra uppföljare för våra egna projekt liksom. Men det hände ju att vi gick in några år efter det här och gjorde lite grejer så. Men 93 var ni på någon turné med Lucretia, D-Flex, Melody MC, Treble and Bass och just det. Har du någon minne av det? Eller är det helt bortblåst? Alltså jag har ju, återigen som jag säger, i min bok här nu så är det ju lättare ju längre framåt i tiden man kommer, självklart. Men jag är väl runt så här, i denna dag runt 1990. Så att, och det tog mig extremt lång tid att
packa upp alla kartonger med pressurklipp och bilder och turnéscheman för att kunna liksom lokalisera. Man kan vara liksom 3-4 år fel i minnet, så att innan det där kommer på plats så är det svårt att säga årtal så där. Men jag vet ju att de här turnéerna kommer oftast när man har släppt skivor och... Men det måste ju varit efter 92, eftersom det var då Treble and Bass släppte sin debut. Ja, just det, precis. Men var ni liksom, var det mycket party mode i Robin Rass också liksom? Var ni stökiga och vilda och... Ja, det var vi faktiskt. Fast på rätt sätt liksom. Det mesta var ju ganska roligt liksom. Sen är det klart att allt det här, alla de här myterna, man ska kasta ut en TV och lite annat så här, det hör ju liksom, det hör ju till på något sätt. Det var inte så många grejer som var så här överdrivna, men vi hade bland annat, oftast tog vi med gäng liksom från Stockholm som åkte med oss på turnéerna, som oftast var polare liksom. Och vissa turnéer tog vi med folk som musiker eller dansare som kanske inte var de bästa musikerna eller de bästa dansarna, men de var jävligt sköna att hänga ut. Så där kompromissade vi gärna liksom, och bara för att vi tyckte att det ska vara kul också. Så det inträffar en del roliga saker i alla fall. Har du någonting du kan dela med dig av? Ja, massor. Men det är svårt att liksom, man försöker förtränga det mesta eller på sig. Nej, men alltså, någon gång under den här perioden så spelade vi in i, det är i och för sig väldigt oskyldig historia, men den varit rätt rolig liksom, om man ser det framför sig. Vi spelade in i en studio som även Fläskkvartetten spelade in i. Och, som arbetat med Paragon, Simon Emanuel här på senare år till exempel. Ja, det är möjligt. Om vi ska göra en svensk hiphop-koppling där. Ja, och även faktiskt han som, den här killen som vi scratchade på 88 där, MC Tim, är med och var ju med dem några år senare och rappade på deras plattor. Hur som helst så hade vi en spelning i Västerås på ett ställe, och vi visste att de skulle spela dagen efter. Så vi var helt enkelt kvar på stället liksom. Vi gick aldrig därifrån, utan vi satt kvar, och sen så skulle de komma runt lunch, och då klädde vi ut oss till roddare helt enkelt. Och vi hade ju träffat dem i studion innan, så vi hade några kepsar på oss och lite annat. Så. Och de var inte det bästa skicket när de anlände till stället heller. Så att vi roddade åt dem en hel, liksom, vi roddade upp nästan alla deras grejer innan de upptäckte att det var vi liksom. Det var inte så dramatiskt, men det var en jävligt kul händelse. Bara för att det tog typ 3 timmars roddande innan de såg att det var vi liksom. Hur som helst, liksom, när ni hade släppt den här skivan, hur var liksom din relation med Robert här under den här tiden? Man kan säga att från egentligen 88 när vi började jobba, och sen framåt 20 år minst, så jobbar vi liksom i stort sett dygnet om. Det var beslut som skulle fattas, man ringde varandra hela tiden, och eller så var man på någon turné. Och så att det gick i ett liksom. Det var ungefär som att liksom ha en siamesisk tvilling, kan man säga liksom. Vi är väldigt olika som personer, vilket kanske var både bra och dåligt liksom. Men på något vis så hade vi ju liksom, jag hade ju byggt upp den här grejen tillsammans, och nu satt vi där. Nu var det bara att genomföra. Det handlar mycket om att genomföra saker hela tiden. Och få grejer klart i tid. Liksom. Självklart aldrig helt smärtfritt. Liksom. Men vi lyckades i alla fall genomföra rätt mycket under de här 20 åren. Så. Och ni umgås liksom privat under den här tiden också? Eller är det bara mest liksom jobb? Ja, det är egentligen bara jobb under de här åren i alla fall. Och sen så har man minsta ledigt, då är det ju kanske hälsa på sin dotter eller flickvän om man har någon, och familj och sådär. Liksom. Så att då är det inte så att man liksom hänger ut på fritiden. Utan... Men ni har träffats nyligen? Nyligen nu, ja. Mm. Ja, i lördags så DJ-ar vi tillsammans. På invigningen av Nationalarenan? Ja, precis. Vi gör ju vissa grejer ihop fortfarande, men vi har ganska mycket, han har mycket med sitt och jag har mycket med mitt. För det, efter den här skivan så tog ni liksom paus med att släppa skivor? Precis, jag tror att nästa grej var väl med D-Flex där, Take a Ride och de låtarna. 96 kom de, va? Tror jag, ja, 96. Robin Rass Circus. Just det, och det var ju lite av ett samlingsalbum kan man säga. Sen hade vi hade gjort den här Big City Life då till, och In Command med Lutricia, och vi tänkte att vi kan köra några nya låtar och
slänga in några gamla också. Och det, under den här perioden så, jag kommer inte ihåg exakt vad, men då hade vi börjat bygga upp våran studio så att vi gjorde andra saker i studion till andra artister. Vi gjorde remixer, vi skrev andra låtar och vi gjorde megamixer innan folk började göra det. Och vi gjorde reklam, skrev låtar till några reklamfilmer och allt. Vi försökte liksom jobba i studio lite grann. För då, under den här liksom perioden utöver Circus har du ju hållit på med massa olika grejer. Vad jag har förstått det som. Idag till exempel så jobbar du med tre. Ja, just det. Och gör ringsignaler. Mm. Och du gör även hissmusik. Ja, kan man. Stämmer det eller? Ja, inte direkt hissmusik, men jag skriver inte en 70 låtar till ett sån här library-projekt som man, när man ljudlägger film och dokumentärer och tv och sånt. Den figurerar på liksom ett japanskt tv-program och någon holländsk dokumentär och någon, ja, lite olika såna här grejer. Jag har gjort ganska många såna här olika musikaliska resor som man känner att man måste göra och som har varit väldigt kul faktiskt. Ja, för du har varit ganska efter liksom Robin Rass som ändå kan säga hade ett ganska så här enhetligt sound, så har det varit ganska mycket så här spretiga projekt. Ja, det stämmer. Dels så, alltså den här library-musiken är ganska rolig på det sättet. Där gjorde jag låta till exempel ett album som skulle heta Old School Hip Hop. Och då fick jag leta upp såna gamla ljud som man använde kanske i slutet på 80-talet. Liksom, när man typ African Bambaataa gjorde Planet Rock och de där låtarna liksom, och försöka återskapa det liksom. Sen gjorde jag lite Minimal House och kom in på det och så, alltså mycket så här skapa ljudbilder liksom. Men det är också kul om man kan hitta en situation där man gör olika saker hela tiden, så är det betydligt lättare och att orka så att säga göra fler saker. Det sista, nu håller jag på med låtar till den vanliga marknaden som jag kommer släppa ner lite featuring-artister och även under eget namn och sådär som ligger och kokar i studion as we speak. För 2002 hade du två bidrag till Melodifestivalen, hade du, eller till Mendes och Jessica Andersson va? Precis, 2002 var det Mendes, det var ju Adrenaline, den kom ju tvåa där och sen så 2007 tror jag det var, då var det ju Jessica Andersson, en diskolåt som inte kom. Och under tiden, vi höll på med massa olika prylar, vi kom in i ett stim, jag och Robban där, vi hade rätt mycket otur också med saker och ting. Det kan man ju säga att man tidigare kanske haft tur med vissa saker, men såna grejer som man inte rår över. Vi hade ett inbrott i våran studio där de snodde liksom all vår viktigaste utrustning, alla våra ljud och såna här grejer. Och sen så vi spelade in ett halvt album med en dansk artist som sen blev osams med sitt skivbolag, så det bara lades ner. Och sen så gjorde vi Loreen som nu vann Melodifestivalen sist här, och vi gjorde ett halvt album med henne och det sprack av andra orsaker, inte på grund av henne, alltså något problem mellan oss, utan det var andra grejer. Och det var ett gäng sådana här tillfälligheter liksom som bara samlades under en period. Blir man helt sänkt av någon grejerna då, eller tänker jag att man vill lägga ner eller? Alltså vissa grejer är jobbigt, inbrottet var ju rätt tufft liksom, och för där var det ju inte bara att liksom köpa nya grejer och sätta igång. Det tog ju över ett halvår innan studion gick att jobba i överhuvudtaget. Liksom. Och det kan vara lite surt och sådär. Några andra spetare projekt är ju liksom, du gjorde den här Crossfire-grejen, var du med? Just det. Med Topaz Sounds där. Det var egentligen att vi gjorde en låt, eller den här studion som vi har, eller som jag fortfarande har i Solna då, där hyrde Rodde, Rigo hyrde ett rum där. De var ju där hela tiden och så sa fan, vi måste göra någonting ihop, och då gjorde vi en låt som heter My Girl först. Och sen när den tänkte, den släpper vi så här i en ganska dålig period under en sommar bara för att liksom för skojs skull under Robin Rass. Släppte vi den och så började vi spela in en låt som hette Lady då. Som senare blev, som egentligen skulle varit en uppföljare, Robin Rass. Men däromkring så kände vi att nu skiter vi att släppa något på ett tag. Och så hade Rodde ett annat projekt som skulle passa den här låten då. Då var det Crossfire. Så det blev liksom, det var Mendes, Jessica Andersson, Crossfire där med Topaz. Och sen nu liksom ditt senaste projekt, All for Love. Ja just det. En låt som kommit i år. Precis. Det var en låt, jag beslutade för att
Jag ska släppa några låtar här under eget namn som är egentligen en följd av, som man kanske först förstår när man har hört de tre första singlarna. Men den där All for Love, den släppte jag ut i lite så här begränsad inte begränsad upplaga, utan lite smög ut bland DJs i Sverige för att knyta ihop 90-tals idéer liksom med det nya. Använder mycket 90-talsljud och sådär liksom. Och nästa singel är mera 2010 och sen så kommer den tredje och då ska jag försöka hinna klart med den här boken som jag håller på med. Som, då kommer det här bli som ett litet soundtrack till boken kan man säga. Det plus några andra låtar. Det är planen i alla fall. Om man då liksom tar det i kontrast då med 1989 när du vann DJ SM. Då har det alltså gått 23 år blir det va? I år. Mm. Det är ganska långt, alltså det har gått ganska långt musikaliskt utvecklats åt olika håll. Ganska långt ifrån att liksom scratcha med Public Enemy. Mm. Precis, men samtidigt så, jag vet inte, nu har jag ju vissa beats, jag har skrivit några låtar som är väldigt så här downbeat, det är åt hiphop R&B-stuket faktiskt. Och sen får man se det. Det är också viktigt att tajma det. Om man skriver en låt som är till marknaden så att säga. Så ibland kan de få ligga i malpåse ett tag liksom, och bara vila. För nu, jag menar, det kommer rätt mycket bra R&B under slutet av 90-talet och sådär. Sen så, under den där perioden kom det rätt, men sen bara dog det ut liksom. Och nu är det ju arenahausen liksom som har tagit över det mesta sista tiden. Och allting går i vågor och mycket kommer tillbaks. Så man, det är ju aldrig så att man så att säga har sagt att en viss genre kommer aldrig mer att göras liksom. Och det är rätt kul om man, när man jobbar intensivt i studion och gör typ tre låtar samtidigt i totalt olika stil liksom. För att kan man bara byta helt plötsligt när man jobbar och så, om man kör fast och så går man vidare på den andra och sen går man tillbaks. Men har du lyssnat på modern svensk hiphop någonting som släpps nu och sådär? Håller du uppdaterad? Alltså, det är klart, jag hör ju mycket som kommer. Men det beror också på vad jag har lite svårt så här att känna. Vad känner en svensk 17-åring idag till exempel är svensk hiphop? Är det Maskinen eller är det liksom Kapten Röd? Eller är det, alltså, jag har svårt. Det kanske inte spelar någon roll. Liksom, men det kommer ju jäkligt mycket bra. Liksom, och det senaste, Far och Son till exempel, gillar jag personligen. Tycker jag är asbra liksom. Men jag vet att det finns mer. Sen hörde jag en låt på radion som jag har försökt få tag på. Men jag kan tyvärr inte nynna hur den går. Men som var alltså hiphop på svenska. Som var bland det bästa jag har hört på länge. Jag tänker Min sjätte sinne med Petter. Mm. Och de här blues och Ayo och hela den här vågen med Ken till exempel. Betyder den? Har du lyssnat på den musiken? Någonting, liksom? Ken har ju jobbat i min studio rätt mycket. Och jag har jobbat lite med folk som har jobbat med honom. Och Dogge gjorde mycket i min studio där jag hyrde ut ett rum liksom. Så att det, då har man ju varit inblandad så alltså, lyssnarmässigt liksom, har man inte kunnat undgå. Så du ändå, liksom funnits med där i bakgrunden? Ja, absolut. Så liksom, absolut. För det verkar ju som du ändå liksom, för jag menar om du tänker att det inte fanns någon kommersiell möjlighet med den här hårda hiphopen då, så känns det ju som att är det någon gång det skulle kunna finnas så är det ju nu liksom. Ja, absolut. För nu håller ju liksom alla bolag på svenska inspelningar och har liksom startat en label där det kommit en grupp som heter Sjukstugan till exempel, som jag vet inte om du har hört om. Vi kan ta och lyssna på lite. Men det är liksom så här, verkligen så här true school hiphop, och en grupp som heter The Ozone Fuckers som har liksom blivit stora liksom, och så här, det är riktigt så här klassisk boom bap liksom, med en ny tappning. Och Far och Son som du nämnde till exempel, och Maskinen som ändå kanske är. Skulle du inte kunna tänka dig liksom samarbeta liksom med den här om man ska säga nya vågen av svensk hiphop på något vis? Jo, absolut. Det är en sån här grej som skulle ligga väldigt varmt om hjärtat liksom. Och det är rätt lustigt att du nämner, för att jag har en, eller börja programmeringen av en sån grej. Men det är så här att man gör liksom, man har alltid ett visst typ av schema när saker och ting ska bli klart. Så då hamnar liksom saker och ting liksom längre ner på agendan när inte det andra blir klart i rätt tid. Men absolut, det vore jäkligt kul faktiskt. Ja, för det känns ju som att så här, men när jag har pratat med dem som är liksom födda på 70-talet, så här, vilka vill du höra? Och liksom, då är det mycket så här,
skulle kunna göra något med någon från Robin Razz kanske liksom. De, alltså du skulle sett hur grymma DJs de var liksom, Backsleeper liksom, som ni hade kurs med på Fryshuset och liksom de här gamla rävarna liksom. Men om man liksom inte håller den myten vid liv så att säga, så är man ju liksom bortglömd hos de som är födda på 90-talet. Ja, till exempel. Ja, det är sant. Nej, det får bli dags att rota upp någonting. Det skulle vara kul om får vi se liksom hur det börjar ju komma mer och mer. Man kan säga, om man ska dra några positiva grejer, att alltså radion har ju liksom hjälpt till rätt mycket sista åren och liksom plockat upp nya grejer och alltså sånt som aldrig skulle spelas förut spelas ju nu på radion, och det känns som att liksom, men det tog väldigt lång tid innan de liksom vaknade upp liksom. Men även kanske liksom, skulle jag önska liksom att kanske att det figurerar mer i TV, att nya, alltså yngre hiphop-talanger liksom fick kanske lite mer utrymme i svensk TV också, liksom komma in i vardagsrummen lite snabbt. Även om många skulle sätta liksom eftermiddagskaffet i halsen, så tror jag ändå att det är många som skulle tycka om det liksom. Mm. Det är för mycket Ledin, Vrethammar och Rågefält. Ja, det kanske inte är, blandningen kanske inte är helt hundra. Alltså jag gillar ju mycket av den musiken också, men man kanske borde liksom försöka ge de här nya förmågorna, de yngre, en liten större del liksom av kakan i TV i alla fall. Tycker du att ni fick det? Alltså vi fick det ju på olika sätt, kanske inte i TV, på den tiden var det inte så stort. Sen körde vi det här Z-TV där vi var programledare under många år på 90-talet. Och då kunde ju vi påverka musikutvecklingen genom att försöka hitta videos med bra grupper som vi gillar. Internationella grupper kanske. Och även pusha på svenska grupper, ta med dem och intervjua. Och så där. Under Z-TVs tid så gjorde vi lite som vi ville. Liksom. Och det kan man verkligen säga att ni har gjort mycket för svenskt musikliv och också kanske för svensk hiphop. Ja, förhoppningsvis. Mycket av grejerna så är väl kanske i början där. En av de grejer jag minns mest liksom, som var att det är två saker som betyder rätt mycket, som var så här milstolpar. Det ena var, tror jag, 88 eller någon gång, så hade det varit bråk i Kungsträdgården varje kväll och mycket slagsmål och sånt där. Så hade Robban en spelning jag vet inte om det var en fredag eller lördag eftermiddag, rätt tidigt så här, kring lunch utomhus, och så hjälpte till och vi hyrde högtalare och rigga upp på någon ställe. Han skulle spela någon så här företagsgrej. Vi spelade i två timmar där. Sen stod vi där när klockan var 3 på eftermiddagen och det var skitfint väder. Så fan, de här ska vi inte lämna tillbaka förrän imorgon, de här högtalarna. Vi måste ju lira någonstans ikväll liksom. Så vi tog ju bara in allt i en stor kombi och så körde vi in i Kungsträdgården och bara riggade upp högtalarna på vinst och förlust liksom. Låna ström av kebabsnubben bredvid där liksom. Vi tänkte, fan, vi kör, får vi se vad som händer. Så vi tryckte igång där liksom. Och då spelade vi också alltså i stort sett bara hiphop liksom, som vi kände det började komma liksom. Och sen var det liksom ingen danstvång, så jag tänkte, fan, vi bara kör liksom. Och innan hade man inte haft så mycket musik i Kungsträdgården. Nu är det ju konserter där jämnt och så här, utan det var ju bara liksom slagsmål. Och typ efter 45 minuter, då var det ett stort dansgolv liksom, hela Kungsträdgården. Det gick på, vi bara undrade när vi skulle bli avbrutna. Men efter två och en halv timme, då kom det upp två poliser med bestämda steg liksom, och tänkte, nu är det kört liksom. Men de bara sträckte fram handen och tackade och sa, tack grabbar, så det är första gången vi inte haft ett enda bråk i Kungsträdgården på hela sommaren. Så gick de vidare. Sen körde vi till 1-2 på natten. Och det var en sån här milstolpe, för att det var så street det kan bli i Sverige. Så där på något sätt knyter du ihop säcken så att säga? Ja, det kändes det som. Då fanns det hopp liksom. Känner du att du har någonting mer som du vill tillägga här? Vi har fått med det mesta, tror jag. Checka din bok helt enkelt. När kommer den? Nästa år någon gång, hoppas jag. Det är lite kvar, men någon gång under nästa år. Det kommer vara lite svenska hiphop-stories. Ja, det kommer in mycket där. Lite berättelser från USA. Det handlar ju om DJ-andet, men det är mycket i Robin Razz karriär också som är med där. Och en och annan rolig sak faktiskt. Men något mer att tillägga? Jag tror det var allt. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack själv och tack för falukorven. Varsågod.